Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Ja, Jonas, vad säger du om matchen mot Färjestad? Nej, men det var väl en helt okej match. Två perioder i alla fall, första och andra. Sen tredje tycker jag vi blir lite tillbakatryckta, men vi reder ut och vi får två poäng, så det får vi vara nöjda med. Ett viktigt mål från din klubba? Jo, en bra spelvändning där av Laxonen och Olli släpper en bra till mig. Så det var bara att trycka dit den, det var skönt att se att den går in. Fint avslut. Jo, nej, men det var en bra träff, så förhoppningsvis kommer det mer av den varan. Och ni fick mycket beröm efter matchen, din line med Olli och Lilja. Ja, nej, men vi har hittat varandra mer och mer, och det är väl så där vi ska spela som vi gjorde förra matchen, och få det puckarna djupt och upp på backar och vara jobbiga att möta och försöka skapa lite målchanser, så förhoppningsvis håller det i sig. Och nu väntar nästa utmaning, Skellefteå, tankar? Nej, men det ska bli en fantastiskt rolig match liksom, fullsatta läktare och fans som från Vallfärdas dit för att se och spela, så det, vi ska göra allt i vår makt för att komma därifrån med tre poäng. Lilja, det blir hans första sån här match. Pratar du något extra med honom? Nej, jag kanske får göra det och förbereda honom så att han inte håller på att bli nervös där ute. Nej, men det ska nog gå bra. Och vad tänker du kring motståndet? Nej, men det är ett bra lag. De är toppen som vi, och skickliga backar och bra anfallsspel. Så gäller att vi får ner puckarna på dem så att de får vara i egen zon. För där gör de inga mål. Och, ja, men fortsätta på vårt spel och ta tre poäng.